här flyger jag Phantom 3 Pro. Och sen så kommer det ner en Phantom 3 Advanced i bild. Och nu ligger vi och hovrar på ett par meters höjd mot varandra. Och bilden blir alldeles stilla, nästan som att den står på ett stativ. Rör sig lite grann här. Det går att få till de här riktigt bra, stilla, svävande, magiska filmsekvenserna med en Phantom 3. Man får öva på att köra lugnt, sakta och mjukt för att få till det här perfekta. Så att man får den här känslan av att man själv flyger. Man liksom svävar fram. Som här till exempel på det här fina öppna fältet så känns det ungefär som man själv vore en ballong. Jag ger Phantom 3 ett högt betyg, 9 av 10.